vet när man gör ett köp som man känner sig så där riktigt mysnöjd över. Ett sånt köp gjorde jag häromdagen. Det hade varit kallt ganska länge och isen här i närheten var spolad och fin, så jag tänkte till slut att nej, men jag måste klicka hem ett par skridskor. Och eftersom att jag inte visste om det skulle gå hem eller inte, så satsade vi på ett par bäggade. Och det var då jag gjorde den här fantastiska upptäckten som jag inte hade en aning om att det existerade. För de här skridskorna är inte som vilka skridskor som helst, utan när säsongen är över kan man enkelt skruva loss de här skenorna eller skridskobladen och ersätta dem med inlineshjul, vilket gör att skon kan hållas levande i princip året runt. Det som också är lite speciellt, som jag upptäckte allt eftersom jag gjorde min research inför köpet, är att många skor är justerbara i storleken, som de här skridskorna är i storlek 29-32, vilket gör att man inte behöver köpa nya storlekar inför varje år. Vi var lite oroliga innan vi fick hem dem över hur stabila bladen och hjulen skulle vara med tanke på att de är utbytbara. Men den oron stillades ganska snabbt, för skruvar man bara åt dem så sitter de oruckbara som berget. Och lika med skon är enkel att snöra åt hårt så den sitter stadigt kring foten. Så det enda problemet med det här köpet, med min vanliga otur, är att isen smälter bort 2 dagar efter vi fick hem dem. Och på tal om otur, jag måste ju berätta. När jag var i pulkabacken och spelade in klippet för den här kanalen, så pratade jag om när jag åkte slalom och jag ramlade och bröt tummen. Och under det här klippet så ramlade jag ju på svanskotan, så jag fick åka till akuten. Och jag har också en historia om när jag åkte skridskor när jag var yngre. Jag har skadat mig där också. Vi var ute och åkte, jag och min familj. Och efter skridskoåkningen så började jag klaga över att jag hade så ont i benet och så haltade jag. Och till slut så fick vi åka in till sjukhuset, jag och mamma. Och jag hade hela tiden sagt att nej, jag vet inte vad jag gjort, jag har ingen aning. Och sen när läkaren väl kommer in i rummet och så frågar han, men vad har du gjort för någonting? Och så svarar jag, det var pappa. Och min mamma höll på att svimma av, för jag hade ju inte sagt någonting. Men då visade det sig att vi hade åkt skridskor och jag och pappa hade krockat. Och pappas skridskor hade kommit på mitt ben, utan mening såklart. Och då hade orsakat den här frakturen. Så med de historierna i mitt bagage kan man ju lätt säga att sport är ingenting för mig. Nu förstår jag att ni är jättesugna på att klicka hem såna här till er själva eller till ert barn. Så tryck upp Google, skriv in inlines 2-in-1, så kommer det upp lite alternativ att välja mellan. Om du vill se fler klipp och recensioner av mig, glöm inte att gilla det här klippet och följa min sida.